Varmt välkomna till Sparpodden denna vecka. Då är det ett stort USA-val som pågår. Det är presidentskap, det är kongress. Och Vad får det här för konsekvenser och effekter på börsen och de globala ekonomierna framåt? Ja, det är det vi försöker reda ut lite. Det är fortfarande ganska tidigt in, men eh, lite besked kan vi ändå ge. Och det är precis vad vi snackar om i veckans podd. Nu kör vi igång. Det är onsdag den 4 november, klockan är 10.30 och vi har ett presidentval som inte riktigt är avgjort ännu. Hur är läget och stämningen, Frida? Men den är väl supernervös ja. och oviss. Och det var väl lite grann väntat att vi kanske inte skulle ha en vinnare ja. så här på morgonen. Men eh, marknaderna svänger ju hit och dit. Ja. E, känslan är att börsen gärna vill gå upp, tycker jag. Är den har återhämtat sig sedan eh, inledningen. Ja. Men att ja, det är mycket osäkerhet där ute. Men du säger osäkerhet? Trump har ju själv sagt att han vann. Ja. <laughs> Exakt. Det är osäkerhet för alla andra, förutom för Donald Trump. Ja, just det, ja. det är den världen vi lever i. Nej, men det utgör ju i sig en osäkerhet. faktiskt att ja. han, gick ut så, han har gått ut så tidigt och sagt att jag har vunnit det här och att han kommer att ta upp det till domstol. Därför att det är, precis det som är skräckscenariot. att Det här blir en rättsprocess, ja. för då blir det ju väldigt, väldigt utdraget och skulle kunna orsaka också lite upplopp och våldsamheter. Och det sprider sig ju också. Mm. Sån universitet eh, på marknaderna. Ja, och... När han gick ut med det här, det här var ju typ i 8:30 i morse. Mm. Och då skulle börserna precis hålla på att öppna här i Europa. Han såg ut att leda då. Och när vi spelar in det här 10:30, då ser han ju fortfarande ut att leda mm. och faktiskt ta hem det här valet. Ja. Så man kan ju tycka då att det är ganska konstigt att gå ut och säga så här. För att det spelar ju ingen roll. Alltså... Men han hade inte behövt det. Nej, han inte så behövt skulle det. man kunna eh, absolut. Säga. Men, men det, det sätter väl fingret på Donald Trump. Han är inte alltid genomtänkt vad han säger och gör. Och sen blir det ju ett stort medieupplopp och alla analyserar vartenda litet ord ut i alla minsta decimaler. Och, ja, och som vanligt så är det att man, man, alla reagerar med liksom skräck på det han gör. Och sen lägger det sig lite grann, eh, precis som vi har sett nu, att... Okej, det kanske inte behöver bli så där illa, ändå. Men, men allt beror ju på hur, hur de här närmaste dagarna blir. Det är ju väldigt tydligt att det är ganska många röster kvar att räkna. Speciellt poströster. Det är som här, Pennsylvania, Michigan... Det är de ganska viktiga mm. delstaterna som kommer att bli lite avgörande just nu. Exakt. Och det man verkligen inte hoppas är ju att det här blir en utdragen process där vi har då flera delstater mm. som ska dras inför eh, liksom high court. Där De behöver eller avgöra huruvida vissa röster ska vara godkända. eller inte. Mm. Jag, jag måste säga att jag är lite, eh, inte förvånad, eh, förundrad över hur det kan bli så att vallagarna är så eh, flexibla, eller hur ska man säga? att ja. det här ens kan bli föremål för rättsprocesser och diskussioner. Huruvida ett kuvert ska vara, det ska vara dubbla kuvert, det ska vara före eller efter poststämpel. Efter ett val. Ja. alltså Det här borde ju vara supertydligt kan man ju tycka, vad som ska gälla innan ett val. Ja. Men återigen så, så kan sånt här bli föremål för eh, ja, rättsprocesser då, på ett sätt som ju inte händer i Sverige. Exempelvis. Nej, och Jag tror ju egentligen att processerna är ganska tydliga men att de är, det är så amerikanskt att man ska ta sina advokater och ja. man ska gå till ja. högsta domstol för att man ska med hävda att det är mm. så här det är. och Det är i min mm. Så det är USA, vi får leva med det. Precis. Det det intressanta med poströster är att det är ju extra många den här ja. gången på grund av pandemin. Eh, vi vet historiskt... Alla undersökningar och alla ja, historiska data visar ju att det främst är demokrater som poströster. Mm. Eh, men å andra sidan, det vet vi inte heller, Nej. eftersom det är ett speciellt läge. Så det det kan ju faktiskt vara att det är fler republikaner ändå. Hur som helst så har ju marknaderna, eh, och alla bedömare och alla opinionsinstitut underskattat Trump igen. Ja. <laughs> så är det ju. Verkligen. Ja, men det känns ju lite déjà vu över det hela 2016. Eh, samma sak där i valet. Eh, det är liksom bara oroligheter inför. Man insåg att Trump oh nej, nu vann. han. Man gick och la på kvällen med Hillary som favör mm. eh, och sen så vaknade man upp med Trump. Lite samma sak. Lite chockartat. Lite chockartat. Ja. Men vi märker ju också nu när vi spelar in det här... Börsen har ju återhämtat sig kraftigt mm. från bottennivåerna när vi öppnade. De pekar uppåt fortsatt. Och Det, det är lite samma sak om igen. Mm. Man drar så stora paralleller på hur Trump uttalar sig. Och det ja. finns ju någonting i det. Liksom, jag ska säga att man ska inte undvika att diskutera det. för det är problematiskt. Mm. Men man får inte heller glömma att det finns saker utöver det han liksom för retoriskt. Ja, men så är det ju verkligen. Eh, och sen tror jag att börserna har ju hela tiden har eh, velat ha en tydlig vinnare. Ja. Så att, eh, jag menar, börserna steg ju i går inför valet mm. i tron att Biden skulle bli en tydlig vinnare. Eh, Sen såg det inte ut att bli så, och sen så backade ju terminen ganska kraftigt. När det såg ut som att Trump gick framåt. Men blir Trump en tydlig vinnare, så är ju det ändå att föredra. Ja. Än att det blir liksom, eh, otydligt igen säga att Biden skulle bli eh, president men att senaten blir republikansk... Alltså, mm. Det skulle ju vara mycket, mycket värre, ja. eh, tror jag att man skulle tycka. Därför att... Eh, Eh, ja, men då skulle det vara jättesvårt att få igenom ett stimulanspaket som ju är det som kanske är det allra viktigaste just nu, egentligen. Eh, republikanerna vill ju inte spendera lika mycket som Demokraterna, kort och enkelt uttryckt. Mm. Eh, så därför skulle ju säkert ett sånt paket då blockeras, kanske, i ja. senaten. Så att det finns ju värre scenarion än att Trump vinner ur ett finansmarknadsperspektiv. Exakt. Sen är det ju problematiskt då att det kan ju skapa oro på gatorna i USA. Ja, alltså. absolut. Men, men om vi håller oss till börserna. Det är som sagt då även val för senaten och House of Representatives. Även det här är ju fortsatt indikativt när vi sitter och spelar in det. Och Det är ganska så jämnt även där. Demokraterna har lite favör, men än en gång, de har inte räknat alla röster. Uh, senaten, uh, det blir ju förmodligen inte en sån här super sån clean blue sweep, som några pratade om. Nej. Att... Uh, Demokraterna skulle ta alltihopa. Ja. Nej, nej, Det kommer inte ske. nog inte att ske. Något ah. faktiskt ser ut som att det skulle kunna vara en potentie, potential för Republikanerna att ta mm. både presidentskapet, mm. House of representatives och det och det är det jag menar, att Ett sånt scenario, som ändå känns som att så här, det skulle kunna inträffa ja. det är att föredra ja. framför det här splittrade. Så det är därför tror jag att När det här har fått landa... Okay, Trump han uttalar sig som han gör. Det blir osäkert. Men blir det liksom republikanskt hela vägen så innebär ju det att man kanske snabbt och tydligt kan <går> i så fall gå vidare ja. om det nu skulle bli så, man kan gå vidare man kan få igenom ett stimulanspaket inte lika utförligt och inte lika generöst till olika delstater då, som ett demokratiskt stimulanspaket skulle varit men, men i alla fall att det skulle bli av och inte fastna ja. någonstans det tror jag ändå är så att när det har landat så är ju det här att föredra sen ska man ju inte liksom förneka då att Trumps politik det blir mer av samma vara mm. Eller det, det, blir, eh, alltså det finns någonstans finns det en liten avsaknad av konkreta vallöften men det vi vet är att han kommer ja. inte vi vet att han inte kommer göra han kommer inte höja skatterna han kommer inte stå för en grön omställning han kommer inte reglera mer Nej. Eh, så det är snarare är det och det gillar ju börsen och det gillar börsen historiskt så har ju ofta den andra mandatperioden för en president om den blir omvald varit den kanske mest definierande för den presidenten mm. Man, I USA vet man ju att man får bara sitta två mandatperioder. Nu vet vi ingenting med säkerhet, med <laughs> men vi, vi får ändå anta att han ja, bara sitter det. en mandatperiod till om han nu vinner. Och Det är ju där ofta då de vågar ta ut svängarna lite. De vet att de inte behöver bli omvalda. Mm. Uh, USA har lite av en tradition av att det uh, är republikaner sen demokrater sen republikaner. Mm. De hoppar lite fram och tillbaka. Mm. Men får jag bara eh, bryta in där att mm. ja, det kan vara så att de vågar göra lite mer om mm. de har möjligheten. Ja. Obama hade ju inte möjligheten Nej. under sin andra mandatperiod. Därför att då hade han inte lika sagt, nu, nu ska jag, jag, jag säga till men i kongressen åtminstone. Det, det, var inte, eh, det gick inte att genomföra alla saker så då blir det ju lite stilla, stående också, ja. lite vakuum. Eh, om man inte har den möjligheten som president. Verkligen, men jag tänker en Trump som ändå, han vill, han vill spänna bågen hela tiden. Han, han vill gå ut hårt, han vill överbevisa både sig själv och vad alla tror och tycker och tänker om honom. Så Jag, jag tror ju att vi kan förvänta oss fyra år där han verkligen kommer att försöka driva igenom en del av de här löftena som han har haft. Verkligen pusha på de, de agendor som man har. Sen beror det lite på då, om han kan få medvind med hjälp av House of Representatives och senat. Ja. Vi ska komma ihåg att huset de väljs vartannat år. Yeah. Så att under de här fyra åren som den presidenten som nu blir valt kommer att sitta så kommer det inte vara samma kongress. Rakt Nej. Igenom allt. Ja, just det. Senaten väljs ju också om med jämna mellanrum. Mm. Så att det byts ut lite hela tiden mellan presidentvarven. Yeah. Men, men det kan ändå vara bra att ha med sig. Att vi, vi kommer att ha fyra år, eventuellt med Trump. i alla mm. fall så som det ser ut nu. Mm. Man får bara vakna upp och re, liksom, inse det och sen försöka blicka lite framåt. Då, men vad skulle vi kunna ha för mm. typ av värld? Mm. Ja, ja, men det, mm. Kanske finns det ganska goda förutsättningar för företagande om skatterna är låga. Mm. Uh, och, och Vi får se vad han gör med det sen. Problemet är ju att de går på såna enorma budgetunderskott det är ju, Absolut, men, men det är ju också så att om Demokraterna... alltså Republikanernas argument för att inte släppa igen demokraternas stimulanspaket... Nu återkommer jag till stimulanspaketen för att de för är så viktiga. Ja. Är ju för att, alltså argumentet är ju att budgetunderskottet skenar. Men det beror ju på Trumps skattesänkningar. Det är ganska stor. Ja. <laughs> så att, ja, det, det beror ju på lite hur man ser på det. Men ja, det är ett problem. Ett annat problem som jag tror skulle kunna inträffa det är att Trump antar en ännu hårdare linje mot Kina, men framförallt mot Europa. Mm. Just det. Där tror jag att Biden skulle ha varit kanske lite mer försonande. Kanske få med sig Europa. Inte att Biden skulle ha eh, blivit kompis med Kina. Det tror jag inte. Utan även Biden vill ju sätta hårt mot hårt. Och, och, ja. men, men att man kanske, han kanske skulle ha eh, velat få med sig Europa i det eh, och återuppta liksom, normalisera handelsrelationerna på ett sätt som Trump... Ja, jag tror att han kommer bli ännu mer Trump, helt ja, enkelt. Ja. Ja. Ja, och det var det jag var inne lite på, att den andra mandatperioden mm. kan liksom, föra fram nya nyanser som vi inte hade räknat med. Utan det är verkligen späs på ytterligare. Ja, för, för det här är också det är ju ett område där presidenten har mycket makt. Så det är ett ja. område som Oavsett hur det går, man är, det, det kan han göra så att säga, ja. vad gäller utrikes, och så vidare. Men Budgetunderskottet, det har ju varit så här i decennier. De bara skjuter ju på taket. De kan tänka sig, eh, och så som det ser ut just nu, efter det här året det, får man ju säga att det är inte bara Trumps fel i skattesänkningar. utan Det, det var ett år som ingen hade räknat med. Att det skulle komma en pandemi. Självklart. Stimulanser i alla former har behövts genomföras. Ja. Och Vi vet ju att det här är inte är över än. Mm. Pandemin är fullt pågående och kanske i, i, i en av de mer allvarligare skedena. Så att Eh, hur valet nu spelar ut sig, det, det påverkar ju givetvis lite här på kort sikt. Mm. Men på det lite längre sikt så ska vi lösa pandemin. Mm. och Det kommer att krävas en hel del ekonomiska stimulanser och de ska finansieras på ett eller annat sätt. Mm. Ja, men så är det ju. Eh, och dessutom så är det ju väldigt tydlig skillnad mellan Trump och Biden hur man har hur man förmodar att de hanterar pandemin framöver. Där Trump hela tiden ju, alltså Det här är ju hans svaga kort, eh, pandemin. Därför att han har ju velat låtsas som att den inte finns, att den inte är farlig att den kan botas med diverse påhittiga ja, ja. Eh, saker. Och, eh, eh, han har ju varit väldigt mån om ekonomi i det här. får man ju ändå säga, att ju Han har liksom haft det framför ögonen och eh, varit emot totala nedstängningar. på ett sätt som Biden har nog varit mer ja, han skulle nog vara mer öppen för att stänga ner igen. Tror jag. Ja. Eh, lite mer. Så att, Beroende på vilket perspektiv man har då, eh, så tror jag i alla fall att Trump eh, kommer fortsätta att stå för en sån strategi som är mer öppen. Sen mm. är, det ju, är det ju lite komplicerat för det här är beslut ibland som tas på delstatsnivå och så vidare. Eh, men att det, det är en stor skillnad mellan de här två. Kandidaterna. Ja, verkligen. Och, och där kan man ju konstatera att det blev ju inte en supertydlig Biden-seger. För alla pekar på att Trump har gjort bort sig så mycket i, i och med mm coronahanteringen. Det har han gjort, för han förnekade ja. den långt ja, ja, i året. Men för väljaren så har inte det varit det viktigaste. Nej. Utan Nej, det var det. Amerikaner de röstar väldigt mycket med plånboken. Ja. Hur påverkar saker och ting mig i slutändan? Mm. Skattesänkningar gynnar väldigt mycket. Arbetslösheten var superlåg mm. inför det här. Folk fattar ändå att okay, det är inte är Trump som har skapat pandemin. och gjort att Nej. folk blir arbetslösa. Nej. Nej, jag tror verkligen att det är så. Man ställer frågan till sig själv. Har jag, har jag fått det bättre de här ja. fyra åren? Ja, men det, det har jag kanske. Ja. Eh, börsen har gått bra, och jobben har ju gått bra. också. Nu kommer en pandemi, men precis som du säger, det har man viss förståelse för. Ja. Och sen röstar man efter det. Så att, eh, Nej, det, det, man ska verkligen inte underskatta nej. den mekanismen. Men om vi ska höja blicken lite. Vi vet ju också att imorgon så finns det ett Fed-sammanträde de ska leverera lite räntebesked och så vidare. får vi se vilken munter stämning Powell kan bjuda på om han är glad över valresultatet eller inte. Jag tror inte, han kanske firar jättemycket. De verkar inte vara superkompisar. Nej, inte han och Trump. Om det nu blir Trump. Ja. Vi ska nog inte räkna med någonting. Vi vet inte. Nej, det ska vi verkligen. Men, men Trump har ju den förmågan att uh, ge en känga åt lite allt och alla. Uh, och även så den amerikanska centralbanken Federal Reserve. Hade Trump fått bestämma så hade nog räntan varit minus 14% eller någonting. Precis. Men Trump verkar ha glömt bort, eller bara skiter i, att centralbanken ju ska vara oberoende. Yep, yep. Den, <laughs> den lilla detaljen var det någon som inte briefade berättar, berättar om. Mm. Men i vilket fall, de spelar ju en otroligt stor roll. Den, den Federal Reserve har en större påverkan på börsen än vad Trump har. Ja, exakt. Mycket. Och Det var ju lite tråkiga kanske, diskussioner innan valet. Eh, jag fick frågan flera gånger men är det här så viktigt. egentligen? Och då är Det ju det liksom, det enkla svaret. Men det som är viktigt nu det är stimulanser, ja. Framförallt allt eh, Federal Reserve. Stimulanser. Sen också eh, de finanspolitiska, som ju också måste till. Men jo, det är ju vad Federal Reserve gör som är det viktiga för börsen. Absolut. Och, och Det de har gjort i år är ju ganska så dramatiskt. Mm. In i året med en balansräkning på eh, om det nu är sju triljoner, mm. eh, tusentals miljoner är det i alla fall. Eh, så sju tusen, nej, miljarder nu till och med. Det är så pass höga siffror. Mm. Eh, och de har ju printat nya färska dollar. Nu är det inte det sedlar som de bara kastar ut utan de Nej. köper obligationer. Ja, och det är det som är det är mest dramatiska kanske. Ja. Att de har flyttat sig längre ut då, på Risk riskskalan skalan i det här. Och sen framförallt att det är en sån, en, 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 så stora belopp, mm. eh, närmare 3 mm. triljoner, om det nu är det svenska ordet för tusen miljarder. Precis, och det pratas ju lite om så här, vad, vad är nästa steg? Är det att köpa aktier? Ja. Eller vad är liksom nästa? För när man börjar köpa företagsobligationer och, och skräpobligationer high så alltså, vad är nästa steg? då sen? Så att Det finns ju verkligen en sån diskussion. Och Det är absolut inte en omöjlighet att de Nej. kan köpa aktier. Eh, det ska vi vara fullt medved, medvetna om. Eh, det har inte hänt tidigare i Federal Reserve, vad jag vet i alla fall, men det har ju hänt mm. runt om i eh, Japan framförallt. då där man har köpt aktier länge mm. eh, och fler centralbanker ser över möjligheten att försöka stimulera ekonomin. Så att Man hoppas i alla fall kanske få lite mer eh, nyktert, långsiktigt besked från Federal Reserve imorgon på vad liksom de ser på den ekonomiska utblicken. Mm. Men Marknaden blev ju väldigt eh, lugnad av det här ändrade inflationsmålet som eh, Federal Reserve förra kommunicerade gången, ja. förra gången, eh, just därför att det finns ändå en liten, liten oro, en diskussion, vad de här stora stimulanserna faktiskt gör med inflationen. Alltså, kommer vi få en inflationschock längre fram? Eh, och vad gör i så fall det med eh, eh, penningpolitiken? Och Visst var eh, inflationsmåttet i stora drag är att den inte var superhård? Ja. Att när 2 nivån nås så ska räntan upp. Utan ja, den, den är lite mer flexibel. Precis, den är lite mer flexibel. Det ska vara ett snitt över tid. och så vidare. Så vidare. att räntan, eller Inflationen kan kort sagt så kan den stiga utan att Federal Reserve känner sig tvingad att höja räntan. Och, och den svenska Riksbanken har ju resonerat på samma sätt, och det där, det där är ju verkligen lugnande besked, för det betyder ju att ja, vi nog räkna med låga räntor under en väldigt lång tid. Ja. Sen, sen är det ju inte... Eh, man pratar ju om att ja, men på andra sidan av det här... Hur, när man pratar om centralbanken och man pratar om pratar stimulanspaket så tänker man alltid att Oj, det här är problematiskt, förr eller senare ska någon betala för det. Mm. Och Det stämmer ju i viss mån. Alltså, ja. så är det. Pengar, i, på ett sätt, kan inte bara poffa upp ur inte, De växer inte på trän- men på ett annat sätt gör de också det. Ja. För de äger ju dollar, ja. Federal Reserve. Exakt. de kan printa nya mm. och vi kan hålla bara ett, ett, ett högre antal dollar i cirkulation. Mm. Det som har hänt Då är ju att vi har fått en inflation, inte på konsumentpriser utan på tillgångsklasser. Ja. Exakt. Och Det har ju hänt nu. Problemet, och det ser vi i Sverige. Det ser vi över hela världen. Ja. Den lite längre effekten av det där- är ju att de som ägde och hade någonting- är, har det, och det är mer värt just nu? Medan de som inte hade någonting har fortfarande inte ja, men Ökade klyftor, helt enkelt. Ja. Det, någonstans så är det, ju ändå så. Det, det, det är ju någonting som jag tror att vi kommer kanske prata mer om mm. längre fram ju längre det här, den här politiken... Det att verkligen så att de som äger, äger ännu mer. Ja. Men de som inte äger de har väl snarare fått känna, i Sverige då, fått känna på effekterna av svag krona. Nu har den och så där. Men det som jag snarare tycker att man kanske ska tänka lite på, eller ha i bakhuvudet i alla fall, som investerare, snarare än att oroa sig... Ja, det kan absolut vara problematiskt med de här stora, stora stimulanserna att man bygger upp skulder. och så vidare. Men, men, om det nu är så att eh, man får till det här finanspolitiska man får till alla stimulanser, eh, man lyckas vända den här vågen av eh, corona man lyckas få allting på rull igen att då kommer ju flera centralbanker kanske fråga sig när är det dags att rulla tillbaka det här. Ja. Det kommer ju inte vara kul för finansmarknaderna. The great unwinding, som man kallar det, där, mm. det har ju också pratats lite om. Nu började Man ju lite lätt under 2018 att rulla tillbaka. Mm. Fick ju fort, eh, Ganska snabbt då negativa... Väldigt stor negativ effekt. Väldigt stor nervositet kom ju av yep. det. faktiskt. Eh, och så att det var ju, eh, där fick man ju backa faktiskt lite grann. Mm när man såg vilka effekter det fick. att Det blev ju väldigt nervöst. Det gäller ju inte nu, utan det här kanske nej. är nästa år eller om två år. Eller vad det nu kan eller vara. nästa decennium. Nästa svårt är att veta. Svårt att veta, men om ja. jag, min väldigt okvalificerade gissning är att det, det kommer att liksom vara så här över en längre tid. Mm. Jag tror inte att man har någon större plan på att krympa ner balansräkningen Nej. Eh, över, över en överskådlig framtid, utan man kan nog hålla så här mycket i cirkulation. Problemet är ju att när man använder sådana här stimulanspaket, för varje gång du använder dem, kanske det minskar effekten inför nästa krasch. Ja. Och Man vill ju hela tiden ha det här verktyget mm. att operera med. när sämre tider uppstår. Ja, för nu är ju alla verktyg verkligen ute ur verktygslådan om man säger så. Ja. Alltså, nu är det ju... ja eller ja. Köpa aktier då skulle kunna vara. Men det, precis, det har vi varit inne på. Alltså, det kan man ju också göra. Ja. Men, men man har ju använt väldigt många verktyg. Ja. Så det ja. finns ju ändå en poäng att ha den diskussionen. Ja. Att ska vi, nu, nu är allting på rull igen. Vi går mot bättre tider. Ska vi börja rulla tillbaka. Alltså det, det finns ju en poäng att ha den diskussionen. Ja. åtminstone. Men, men jag är beredd att hålla med. att Det kan mycket väl vara så att men nu får vi hålla det här ja. <laughs> rullande. Eh, och så, att det kommer först längre fram. helt enkelt. Ja. att Det får så stora effekter också. Ja. Så, om man om om det här. Precis, om man vill vara lite taktisk som investerare så kan man ju då kanske anta att nej, det här kommer inte ske i alla fall nästa år eller näst, nästa år? Mm. För corona vet vi kommer att hänga kvar ett tag. Mm. Kanske kommer vaccin. Trump säger hela tiden att det kommer om bara några veckor. Vi får väl se. Jo, men, men det, alltså, äh, där får jag ändå. Eh, ja, man kanske inte. Han är ju väldigt optimistisk i det. Men det ja. finns ju flera företag som har vaccin som ändå ligger nära marknaden. Så ja, ja, ja. är ju en utmaning att få folk att ta dem. Det är det jag tänker också. Ja, precis. Eh, det är nästa steg. Oavsett så kommer de. Vi kommer nog se i alla fall effekter av corona en bra bit in i 2021. Då har vi nog inte det här gameplayet att eh, centralbankerna går emot marknaden utan de kommer fortfarande vara stimulerande mm. för marknaden. Mm. Vilket allt annat lika borde ge ganska goda förutsättningar för börsen på det det medel och lite längre sikt. Precis. jag tror verkligen att man ska se på det här Nu som ja, men nu kan det bli lite guppigt här liksom, ja. i samband med presidentvalet men på lång sikt så finns det ju verkligen förutsättningar för att eh, eh, det kommer att gå bra. Alltså, mm. Centralbankerna eh, fortsätter simulera vaccin. Jag tror ändå att någon slags eh, kandidat kommer att komma till marknaden. Eh, så ser det ju ut i alla fall. Men, men så, så på längre sikt absolut goda förutsättningar mm. eh, så länge man inte då kommer in på den här diskussionen. Eh, men men ja, frågan är om man vågar det. Det är typ den mentaliteten börsen har i alla fall just nu. Alltså det det råder lite positivt företräde eh, mm. på börsen. Mm. Om liksom, man bara ser inför det här valet. Uh, igår innan valet så steg börserna för att Biden såg ut att vinna. Mm. Nu stiger börserna kraftigt efter att man, det ser ut som att Trump blir vinnaren. Positivt tolkningsföreträde. Positivt på allting. Liksom. Nej, men det, det tror jag har men nyckelordet där är väl tydlighet. tror jag ja. eh, att Det såg ut som att Biden skulle bli en tydlig vinnare. Sen såg det ut som att eh, Trump skulle kunna bli en tydlig vinnare. Det är hela tiden det man vill ha. Det är det viktiga. Ja. Eh, inte kanske vem det är som vinner, utan att det blir, liksom, det, det, det blir tydligt och klart resultat. Ja. Eh, men absolut, tycker jag att det där är ju verkligen tecken på att det råder... Börsen vill gärna stiga. Det är så det ser ut. Ja. Och Det är bra medvind genom både eh, centralbankstimulanser men också de stimulanser eh, regeringarna mm. sköter, eh, skjuter in både i USA, men också i övriga Europa och världen. Ja. Eh, och det i slutändan ger ju goda förutsättningar. Jag tycker ändå att Den är ganska viktig att ta fasta på. För mm. så, det är så lätt att man försöker hitta alla de här potentiella problemen. och och hur Trump uttalar sig och, eh, Vi har en virussmitta som bara fortsätter att öka. Ja. Var fullt medveten om de här riskerna, men man får inte heller missa att det finns mycket potential och möjligheter där ute som inte alltid kanske lyfts lika mycket. Nej, precis. Men det är inte lika kul att prata om. Exakt. Nej. Det jag skulle komma till. Det är inte lika kul att sätta en sån rubrik eh, om man jobbar på en tidning. Det är, inte, eh, det är ingen nyhet att det kommer fortsätta gå ganska bra. Det, det är inte det som man kan eh, göra en artikel på. utan Det är liksom hot och risker. och sånt där. Du, du kan inte göra en svt 12 timmars livesändning <laughs> om det här är alla anledningar till varför börsen kommer att stiga. Det kommer nog <laughs> Nej, men det är lite verkligen... synd, för jag hade velat ja. se den. Ja, jag hade gärna tittat. Äh, verkligen. verkligen Jag tror verkligen att det här är... Nu, nu är det lite nervöst här, kanske ja. på kort sikt, och beroende på hur det blir och, och så det vidare. Men att, äh, jag tror att vi är överens om att det finns mycket underliggande som äh, äh, ligger där och som talar för att vi kanske får... Vi får det kommer att se ganska bra ut framöver. Ja. Mm. Och jag tycker att det är bra avslut på, på ja. den här podden. Det blev en liten snabb uppdatering. Vi vet ännu inte när vi sitter och spelar in det här, vem som har vunnit. Mycket talar för Donald Trump, men det är inte över för ja, det, det är Det blir över. intressant nu när vi, när vi har pratat klart här. Då kanske vi öppnar datorerna igen och bara ser att det har ändrats helt. Ja. Det, det går fort. Det går väldigt fort. Men eh, kom ihåg på lång sikt. Börsen är en fantastisk plats att eh, förränta sina pengar på. Men det vill till att man ser långt. Eh, se, se, inte ser långt ut, men ser på lång sikt. <laughs> Exakt. Med det så tror jag att vi tackar för den här veckan. Kul att ni hänger med oss. som vanligt. Det blev en liten specialvecka med USA-val. Förhoppningsvis kan vi lägga saker och ting åt sidan och blicka framåt. Men om jag får gissa, så kommer det hänga över oss ett tag. Oavsett, Vi är tillbaka nästa vecka igen. Vi ses då. Ciao!